avgörande. Vi sitter här. Jag dricker hem till mig också. Vad händer? Det kräver det, ja. Det är så.
Inte det minsta. Volvo-skottet på rätt huset, 11.34. John med Saaben har kört 13.43 tidigare idag och Henrik med Volvo har kört 13.65. Ja, titta här då. 12.28 på John med Saaben och 12.86 med Henrik med Volvo. Den och Rebecca kör 13.69. Så 12.31, 13.69 är den tiden får hålla reda på. Ja, det är väldigt bra också. Ja. Det är en SMR-bildare. Han har kört 10.25. Det är mycket bra. 9.20 på Tobias. Han vill ju köra, han vill ju köra en åtta nu. Ja. Och så har vi Åke Hagberg som kört 9.77. Det är alltså Sveriges snabbaste kors i högerbanan. Och så har vi Sveriges snabbaste mål i vänsterbanan. Och Hagberg har kört 9.05 tidigare då. Han är så nära en åtta. Men du ser jag, när Hagberg har 247 blås och Robban hade 252.